God morgon internet! Välkommen till en sak idag nummer 412 den 21 april. Och det är fortfarande coronatider, det är fortfarande massor med fantastiska och galna och helt underbara saker som händer där ute. Jag älskar mina morgnar, jag älskar internet och jag älskar er som tipsar om så mycket fina grejer. Och så här, ni vet ju att jag är en racefantast. Jag följer ju slaviskt Formel 1 och indikar och allt vad det är. Och allt det där har ju, liksom, det har ju tvärstannat. Jag har pratat tidigare om hur simvärlden växer fram här nu och hur alla sådana här eh, eh, simriggar är slutsålda och, och Formel E till exempel har ju tagit det här väldigt långt och helgen här nu så hade man första testracet på det man kallar den riktiga serien här då. Där man åtta helger framöver kommer att köra Eh, riktiga race så att säga, fast då virtuella i simmar. Där man har två stycken serier så att säga. Det ena det är de riktiga förarna som kör de vanliga bilarna i vanliga fall som tävlar mot varandra. Och sen har man då utmanarna i det andra racet och sen kommer man väl att... ja det, det är så mycket spännande som händer med simracing. Men sen fick jag då tips igår om någonting som jag har sett var på gång. Eh, det, det kallas för Marbula E. Och det är alltså eh, kulor, glaskulor, som rullar ner från racebanan och så är det ett sånt här eh, bälte som, som tar upp dem igen och så, och så kör de nästa varv så alltså rullar de. Och helt makalöst spännande och jättekul. Och jag hade hört talas om det, men jag fick alltså, jag tror jag fick 22 tips igår om Marbula E. Och det här måste du in och titta på som älskar internet och älskar racing och älskar galna grejer. Och jag kan säga, att jag har tillbringat tre timmar den här morgonen nu i ett väldigt, väldigt djupt kaninhål av utforskande runt allting som har med eh, vanliga fysiska kulor på nerskalade banor i, eh, på YouTube. Det är helt makalöst alltså. Så att, tack för att ni tryckte på och inte gav er när jag sa ja jag vet, jag vet att det här händer. Utan när stormen blev så som den blev så kände jag att det här måste jag gå in och titta ordentligt på. Eh, och det är faktiskt en, en helt makalös verksamhet. Eh, och om vi bara tar liksom Marbula E-racet först så var det ju då glaskulor som rullar ner från banan, och de var då eh, namngivna så att säga efter de, de vanliga teamen som tävlar i Formula E. Så det var liksom Mercedes och, och BMW och, och, eh, och de teamen som var där. Det var den vanliga eh, Formel 1-kommentatorn, eller eh, Formel E-kommentatorn som, som höll låda. Eh, det var filmat precis som om det var som om det var ett riktigt race och så vidare. Fantastiskt genomfört. Och jag måste säga, att jag ska länka till det här så att ni ser till att gå in och titta på det. Men du sitter faktiskt där och får puls. Och när jag hade sett det då så kände jag att det här måste jag ju börja utforska. Då visade det ju sig att det här är, just det här gänget som har anordnat detta då, de heter Gelle, eh, Gelle Marble Runs. Och det är eh, två stycken holländska bröder som har gjort det här sedan 2006. Då kickade de igång. Och jag vi in idag och tittar på tittar på deras kanal så har de alltså 796 000 prenumeranter. Deras mest tittade på video har 11 miljoner tittare. De har 16 anställda idag tror jag, som sitter över hela världen. Inklusive folk som bara jobbar med grafik och någon som bara skriver musik till dem och så vidare. Och de anordnade då Race, det här nu med Marbula E och kopplingen till Formel E, det är, helt, det är helt nytt. Men de har tidigare kört Marbula One som då har koppling till, till Formel 1 men mycket lösare koppling. Det finns inget speciellt samarbete där medan Marbula E är ett ordentligt samarbete med Formel E. Um, och, och man anordnar olympiader, man har undervattensrun run med kulor. Man, äh, det är så jäkla mycket fantastiska saker som händer här. Och just det här hur en sån här liten banal hobbygrej kan liksom växa upp till någonting så stort. När man går in och tittar på deras äh, Wikipedia-sida så förstår man liksom att det här, är en, det här är en gedigen verksamhet idag. Men hela tiden med så fantastiskt mycket glimt i ögat så att man inte kan låta bli att bara älska det som händer här. Naturligtvis så har de också på, på fanbase, så har de ju naturligtvis en wiki också där de berättar mer om det här. Som sagt deras, deras egen YouTube-sida är en källa till stor glädje. En stor artikel gick ut nu i, ska vi se vem var det som gjorde en summary, Det var Washington Post som gjorde, en, nej New York Times var det, som gjorde en stor berättelse om de här bröderna och så. Och Det här är bara ett exempel till tycker jag, på hur underbart det är när någonting kan liksom få plats på internet och hur det, alltså vi har ju lekt med kulor i 100, nej inte hundratusentals år, men i tusentals år har vi lekt med kulor. Stenkulor och nu på senare tid glaskulor och sådär. Och när det då liksom flyttar in på internet och där är några eldsjälar som driver det så får det helt plötsligt en skala som det inte hade kunnat få annars. Så det är, det är liksom en av sakerna som jag älskar med internet, hur det finns plats för alla konstigheter där. Och så fort någon gör någonting bra så blir det liksom stort. De här bröderna har naturligtvis fått efterfölja också, så det finns ett antal konkurrerande kanaler här som, som också kör den här sortens race. Men, men Jelly som jag har förstått det, det är de, det är de, det är de som är störst på det här. That said så finns det en sak till som gjorde att, att tiden flyr iväg för mig i morse. Det ena det var ju naturligtvis liksom att upptäcka de här bröderna och deras kanal. Att få för sig hur hela den här tävlingsvärlden med, med kulor som rullar och växer på, på internet och vilken position det tar där. Eh, hur de lyckas göra pengar på det här idag med sponsorskap och annonsintäkter och så vidare. Så att de faktiskt kan bygga ett företag och försörja 15 personer säger jag här att de är. Eh, och, och sådär kan man hålla på. Men det finns ju en sak till här som är oerhört intressant det är ju att de här racen är ju jäkligt spännande för att det händer väldigt mycket i dem. Och då kan man ju börja fundera på saker som komplexitet och man kan börja fundera på saker som, som slump och, och stokastiska relationer. Så alltså att, att det faktiskt blir liksom en tävling mellan de här kulorna som i grunden är identiska och som rullar ner en identisk bana. Men att det är så många parametrar som påverkar dem på de här varven de kör. Att det liksom, att det händer saker. Så att det är, det, är, det är mitt nästa kaninhål här nu som jag ska gräva ner mig För det måste ha forskats massor på det här med vilka element som styr vem som vinner de här racen. Um, jag har ju lovat att 'En sak idag' ska handla om någonting som har hänt under natten medan du låg och sov. Men jag har också sagt att ibland så kommer det ta lite andra turer. Och det här var en sån tur, för jag blev så förtjust i detta så att jag kunde liksom inte, jag kunde inte förmå mig att prata om någonting annat än detta. Fast att vi nu vet att SpaceX börjar närma sig uppskjutningen av människor i, i rymden, vilket är helt fantastiskt. Första launchen från amerikansk mark på, hur många år som helst kommer alltså ske av ett kommersiellt bolag. Jag kunde inte förmå mig att prata om den här roliga undersökningen som någon gjorde när man jämförde Youtubes sökningar i april i år mot april förra året. Ni vet, man skriver what is och så ser man liksom vad folk har sökt på där eller who is och sådär. Hur corona har liksom ställt det där på huvudet. Jag kunde inte förmå mig att prata om, är ja, det är så mycket som händer i internetvärlden hela tiden. Men jag tyckte detta var ett sånt här inslag som jag bara om inte annat så från mitt eget arkiv. För att när jag tittar tillbaka på det här om 20 år så ska jag komma ihåg den, den natten och morgonen när jag upptäckte Marble racing på riktigt. Inte bara som någonting som finns där borta utan någonting som är på riktigt. Och, och, och min starkaste känsla just nu det är nog det här att när man, när man börjar gräva i någonting och går lite grann på djupet så blir allting intressant den upplevelse jag fick första gången jag läste boken Salt och uppföljaren Torsk, som handlar om hur de här två, ja nu är vi inne på sidospår. Jag ska släppa er. Det här var En sak idag nummer 412 med mig Joakim Jardenberg. Imorgon så blir det förhoppningsvis en lite mer normal En sak idag, när vi kör nummer 413. Det ska handla om internet imorgon, jag lovar. Nu ska jag titta på cool Race.